välkommen till avsnitt nummer 4 av Tanter på tuben med mig Monica här i Umeå och med Karina i Västerås. Hej Karina! Hej, hur är det med dig? Det är bara fint med mig, det är väldigt kallt här uppe. Vi har haft ungefär 18 minus 20 minus ungefär. Så det är klart och vackert väder, men det är väldigt kallt. Hur har ni också lika kallt eller? Inte riktigt lika kallt, men 16, 17 minus, så det är ju rejält kallt. Det knastrar under fötterna när man är ute och går, men det är så vackert. Kommer ganska mycket snö har det gjort, så att, alltså det är nästan så att jag tror att det kan bli en vit jul i år, och det vore ju jättefint tycker jag. Ja, härligt. Ja, vi får verkligen hoppas på det. Vi har fått så otroligt fin respons på vårt förra avsnitt. Det är ju så spännande och roligt med det här som är alldeles nytt för dig och mig, Karina, att göra den här serien och den här responsen som vi får, verkligen. Och den stora frågan från förra avsnittet, det var ju det här om vi ska fortsätta med Tanter på tuben. Och vi ska göra det. Vi ska fortsätta. Det kommer inte att bli en gång i veckan. Så hur det kommer att se ut i framtiden, det får vi se lite grann. Men vi har fått in så många som tycker att vi ska fortsätta, så det känns meningsfullt för oss att göra det. Och så har vi fått in en massa andra kommentarer. För de som såg vårt förra avsnitt, så pratade vi lite om julmat och vi pratade lite om vad som är normalt och så vidare. Och jag tänkte att jag kan läsa några av de kommentarerna vi har fått. En kommentar, den är också från Västerås faktiskt, där du bor, Karina. Och den här personen skriver att det ser ut som att det äntligen kommer att bli en vit jul i Västerås. När jag växte upp i Örebro, det här är alltså kommentaren jag läser nu, var det alltid så här. Det kunde ibland på vintrarna nå minus 20 mysiga grader och jag tyckte om det. Man klädde sig riktigt varmt och det var mysigt tyckte jag. Tjocka vinterkläder, typ som sådana som man har på pisten när det är riktigt kallt. Det är något jag gillar att klä mig i. Det finns riktigt hög mysfaktor i det. Och hur normalt är det? Apropå det här med normalt som vi pratade om förra gången. De flesta verkar inte trivas i sådana overaller. Nej, det kanske är så. Det är inte jättevanligt i Västerås att någon nej, vuxen inte går omkring i bäverdrål-overall, men däremot overall. barn gör Ja, det. men det låter ju väldigt varmt och härligt. Ja. Och när det gäller kroppsideal och det här med att se perfekt ut, är det definitivt inget jag gillar. Filter och perfektionist är inget jag gillar alls. Nej, håller med. Håller helt med. Och sen är det en som skriver, två underbara kvinnor, ni är så mysiga att lyssna på och ni har så mycket bra information och man blir så glad. Tack snälla, det var väldigt fint sagt. Tack så mycket. Jag är jätteglad över att höra den kommentaren. Ja, ja verkligen. Och sen är det en som skriver att jag tycker att ni är modiga som vågar ge er ut. Och att den här personen kommer absolut att fortsätta att titta. Vad kul! En skriver, men hörni, det är väl klart att ni ska fortsätta med Tanter på tuben. Även efter adventsavsnitten. Ja, vi ska ju göra det. Ja. Men det är kul att höra. Det är roligt att få uppskattning tycker jag. Ja, verkligen. Och här är det en som sitter och tittar ifrån Fuerteventura. Alltså, hur vad varmt. fubbet är det? Här har vi liksom minus 15-20 grader.
Och sen en som sitter där nere, vad är det? Teneriffa, va? Tror Jag det. tror det. Jag Ja. är inte jättebevandrad i de där. Jag har aldrig varit i de där Nej. områdena, men ja, vi chansar på det i alla fall. Ja. Det är plus 24 där i alla fall. Det låter helt underbart. Oj, oj, Och oj, sen, härligt. ja, och sen är det en som tycker att det ser ut som att jag sitter i en fågelbur. Gör Det tyckte du jag var en så rolig kommentar. För det gör faktiskt det. Det ser ju ut väl? som att jag sitter i en fågelbur. Men det man inte ser då, det är att det här är en stor, det är en jättestor korgstol som jag tyckte passade bra till det här ändamålet att sitta med den här podden. Så det bara, ja, det var lite av en slump att det blev så där. Men det Ja, ser men kul jättemysigt kommentar. ut. Ja, men det ser Ja, jättemysigt vad ut när du bra. sitter där i en bur. Och så var det en som har skrivit att hon tycker att vi ska göra en Q&A. Och det kan vi väl göra, Karina. Är inte det en bra idé för framtida avsnitt att göra en Q&A? Jo, det är ju. Jag tycker det är kul med sådana här Q&A. Och då är det ju bra att du som tittar skriver frågor. Vad vill du veta Ja, skriv då? frågor till oss. Gör Ja. det. Skriv här nere i bland kommentarerna. Ja. Så ska vi försöka knåpa ihop en sån här Q&A. Vi kan väl lägga ut det på vårt Instagramkonto, Tante på tuben, om att vi vill ha in olika frågor till en kommande Q&A. Ja, jo, det kan vi absolut göra. Jag skriver här på skärmen vårt Instagram, så följ oss gärna där och så kan vi också göra en sån här liten frågelåda där på Instagram. Så ja, hoppas vi att vi får ihop en Q&A. Det tycker vi var ett trevligt förslag. Jag tänkte på en grej när vi pratar om Q&A. Skulle vi kunna göra så att om du som skriver en fråga vill att vi läser upp ditt namn, ditt förnamn eller något sånt, då skriver du i kommentarerna. Men du kan ju också skicka DM till Instagrammet om du inte vill att vi talar om vad du heter. Skulle det Ja, kunna vara berätta någonting, om du tror vill du? vara anonym eller inte. För vi tycker ju att det är trevligt om vi kan läsa upp namnen eller i alla fall Ja. förnamnen. Det tyckte vi det saknades lite grann tyckte vi. Ja. Så ja, bland alla de här kommentarerna. Vi har som inte vågat nämna några namn än så länge. Utan jag tänkte att jag och Karina tänkte att du som kollar får bestämma det om vi ska göra det. Ja, det lät som trevligt att få läsa upp namnen. Ja, och det gäller ju även efter ett vanligt avsnitt där vi inte har en Q&A, att vill du vara anonym så går det jättebra att skicka ett DM istället. Ja, precis. Alltså alla kommentarer så gäller det. Ja. Då kan jag ta ett par kommentarer till då. En skrev bara apropå det här med vad de äter på julbordet. Grillerad kalkon. Och det har inte jag hört talas om att man äter på julbordet. Men jag tror att, är inte det lite grann ifrån södra Sverige som man kanske har kalkon? Jag vet inte. Det låter jättegott, grillgerad Ja. kalkon. Ja, nej, jag har aldrig hört faktiskt ens en gång. Så att jag vet Nej. ingenting om traditioner runt grillgerad kalkon. Men det låter väldigt gott. Men jag tror att just när det gäller julmat och sådär så tror jag att det handlar lite grann om var vi bor i landet. Vad som är lätt att få tag i just där kring där man bor. Så att det kan mycket väl vara så att grisfötterna käkar vi här i Mellansverige och kalkonerna nere i södra Sverige. Jag vet inte. Ja, den som lyssnar på det här, tittar på det här, får ha invändningar. Käkar du grisfötter där du bor? Ja, precis. Ja. Ja, sen hade vi en kommentar om lite blandat, måste jag säga. Jag har slutat med kött, skriver den här personen. Äter mest veganskt och vegetariskt. Och det här är ju, det är jättebra. Då minskar man ju miljöpåverkan och klimatpåverkan. Det tycker jag är jättebra.
Ja, och utöver det här veganska och vegetariska så blir det massor av fikabröd och godis och frukt till jul. Det är gott. Och sen så fortsätter den här personen. Miljötänk är en bra trend. Elbilar är fenomenalt. Här blir lite spännande. En annan sak som borde bli en trend är att visa hänsyn. Det vore väl någonting för er att ta upp, va? Ja, att vara snäll. Det måste en snäll trend. Det Ja, vill vi ha. Den det kan tycker gärna få vi. börja nu. Ja. Ja, pronto. Det tycker jag definitivt vi kan prata om. Ja. Och sen, hur många har inte struntat i att ta körkort för att det tas för lite hänsyn i trafiken? Jo, det kan ju ligga någonting i det. Det är ganska tufft när man är ute i trafiken faktiskt. Och sen så Ja. ställer den här personen en fråga. Någon som vet vad road rage är? Ja. Och det är den här ilskan bakom ratten. Alltså när man kör bil och sen blir man så triggad på någonting i trafiken. Någon som tränger sig eller kör om i fel fil eller sådär. Och sen så går det ut över någon annan i trafiken. Det är tydligen den här ilskan bakom ratten. Och det kan man ju faktiskt se, tycker jag, där mellan i Västerås, 3:30 till 5. Ja, när man slutar jobbet och sen ska man snabbt hämta barnen på dagis eller var det är någonstans. Kanske handla på vägen hem. Och då är det en stor stress i trafiken. Det är inga planerade körningar eller planerade omkörningar, utan det är verkligen en tuff körning och ganska aggressiv körning också. Och bara det gör ju att det ibland faktiskt kan vara svårt när man är ute och kör bil. Så jag förstår precis vad den här personen menar med att kanske faktiskt till och med strunta i att ta körkort, därför att det är för tufft ute i trafiken. Ja, det är ju läskigt Ja, det och är det. det kan jag ju säga som vi som bor så här långt norrut och då när man då åker ner till storstan, då man åker ner till Stockholm, Göteborg tycker ju vi har ju visserligen bott där nere så att ja, man känner ju till det extra väl, men just om man bor här uppe och inte är van vid trafiken så märker man ju så enormt stor Ja. skillnad. För visst, det förekommer väl road rage här uppe också. Folk ballar ur och blir jättearga, men inte särskilt ofta. Inte vi, det är ju ganska kolugnt ändå. Och att det går, man anpassar farten väldigt mycket efter underlaget och vädret och så. Men om man kommer då till Stockholmstrakten, då ser man ju sån enorm skillnad. Folk kör verkligen jättesnabbt, de kör oförsiktigt. Och det var likadant, vi har ju bott i Halmstad och där tyckte vi också, men snälla människor, ta det lite lugnt i trafiken. Man kan verkligen förstå att det finns de som tvekar och tar körkort då i så fall, om det är det som är upplevelsen. Ja, Ja. och jag tycker nog att det har blivit tuffare också faktiskt, om jag jämför med när jag tog körkort jämfört med idag. Idag, alltså jag vet inte om jag skulle få körkort idag, för att trafiken har blivit så tuff. Och jag tycker ibland att de här gamla hederliga reglerna som var på min tid, som jag lärde mig på bilskolan, att man blinkar när man byter riktning eller man kör på ett visst sätt i rondeller. Alltså det är många som inte kanske beter sig som att de har en blinkers överhuvudtaget, eller så sitter blinkersen i ratten. Det verkar som det i alla fall. Så att nej, Ja. det är faktiskt tufft. Och jag var ute och körde bil ganska många gånger idag för att jag hade en massa ärenden och sådär. Och just det här med när det är ändrade vägförhållanden, om det till exempel som nu är mycket snö, det är lite halt, det är inte riktigt plogat. Det gör ju också att
just att vissa kanske är mer försiktiga. Och det kan ju också vara enormt irriterande för en person som hamnar bakom en sån här rädd person. Och det uppmuntrar ju faktiskt till dåliga omkörningar. Så att, det är lite tufft. Jag googlade faktiskt det här med road Ja. rage. Ja, för det är lite kul sådär. Och då finns det tydligen en undersökning eller ett test som heter Driving Behavior Survey. Och då är det ett antal olika frågor att besvara. Vad gör du när du känner dig stressad i trafiken? Vad gör du när du är försenad? Vad händer ifall det ligger någon väglus på vägbanan? Och sen kan man se då hur högt upp man hamnar på den här ilsketrappan. Ganska intressant faktiskt. Då tänkte jag på du, Monica. Vad har du för beteende när du är ute och kör, när du kanske är lite stressad eller har bråttom eller det är någon tid du ska passa? Hur beter du dig i trafiken? Ja, men jag tror att jag är ganska lugn överlag. Men det är klart man har ju skrikit till, liksom, vad gör du? Men så där kan du ju inte göra. Och liksom, varför blinkar du inte? Och så där. Men det är väl kanske inte mer än så i alla fall. Någon road rage, det tror jag nog aldrig jag har utsatt andra för i alla fall. Jag känner dock en som passar på lite grann då han är ute och kör bil. Jag Jag ska känner inte nämna också, några namn. nej, jag känner också en han som också passade på. Och faktiskt var det ju så här att alla andra körde som idioter. Det var bara han som körde rätt, tyckte han då. Och nu kör Just han det. som tur är inte bil längre. Men det var verkligen så här, när man var ute och åkte med honom, då kunde man hamna på cykelbanor och i fel fil och allt möjligt. Och det handlar ju om att det var dåligt uppmärkt och så där. Så att, ja, vissa passar på. Åh, gud vad roligt. Jag började så här gråta. Ja, Tårar. det kanske inte är så kul alla gånger. Ja, nej, jag gillar att köra bil. Jag tycker tyvärr kan jag inte köra bil så mycket nu för tiden, men jag tycker väldigt mycket om att köra bil. Jag tycker det är avkopplande, det tycker det är roligt och jag tycker det är mysigt. Jag Gillar både att med. köra och åka. Okej, jag kör ju hellre då, för att eftersom jag kör så mycket själv, eftersom jag är ensam då, och det är bara jag som har körkort i vår familj, då blir det så väldigt ovant att sitta på passagerarsätet. Så att då kan ju jag bli så där, jag tycker vi är för nära trottoarkanten, och jag kan vara så här, ser du den där? Och nu är det stopp, och nu är det rött, och lite så där, därför att men jag är ju van att alltid köra, så att Ja, nja, ha kontrollen. ja, det blir ju så när man alltid sitter bakom ratten. Så. En annan kommentar som jag hittade, det var en som skrev att åh, vilka intressanta ämnen ni tar upp. Varför är man inte nöjd med sig själv? Är det för att man tittar på alla influencers och vill vara som dem? Bra Jättebra kommentar. fråga. Ja, jättebra kommentar. Och när jag läste den där kommentaren, då kom jag att tänka på den serie som jag har börjat titta på SVT. Den heter Priset vi betalar. Det är ett program i tre delar. Och den handlar om influencers som opererar sig för att passa in bland idealen som är. Att passa in i normen. Och en uttryckte sig som så att, ja men det är klart jag gör vad jag kan för att förbättra min kropp. Min kropp är ju min vara. Det är den som säljer. Och Varumärke. ja, det är varumärket. Och ju mer uppdrag den personen får, ju bättre den ser ut, ju mer den passar in, och desto mer varor kan ju den sälja. Programmet tog även upp väldigt mycket det här med operationer. Därför att
Ofta är det ju så att de ideal som vi tittar på, det är ju inte riktigt ideal. Alltså, nu nämner jag Kim KV, även om inte hon kan försvara sig nu då. Men jag nämner henne, för hon är ju verkligen någon som har modellerat om sin kropp. För några år sedan så stoppade hon in väldigt mycket fillers i rumpan och gjorde buttlift. Och hon tog bort reben, sägs det ju. Och för att inte tala om hennes och hennes systrars alla plastikoperationer i ansiktet då. Men nu plockar hon ju ut rubbet. Nu har ju hon blivit jättesmal. Hon plockar ut bröstimplantat och hon plockar ut det hon har i rumpan och har blivit en väldigt smal kvinna. Och hon har ju pengar. Hon har ju råd att göra det här. Det är ju en sak. Men alla som tittar och vill ha just den där kroppen, det är då det blir det här skeva. Man tittar på en fejkad bild och det blir väldigt skevt. Därför att som ung tjej så kan man inte själv leva upp till det idealet. Det går inte att äta sig till den formen. Det går inte att träna sig till den formen. För att den formen går bara att få genom operation. Och det tycker jag är väldigt otäckt. Och i det här programmet nu så pratar man just om alla de här skönhetsklinikerna som betalade operationerna. Som skickade ut förfrågan om, ja, vi erbjuder dig det här och det här, vilket vill du göra? Du får komma till Turkiet, handlar det mycket om, göra de här operationerna. Så att jag rekommenderar verkligen den serien, 3 delar på SVT. Och det som också var intressant tyckte jag, det var ju det här att det finns ju en baksida av det här. Det finns ju faktiskt operationer som inte blir så lyckade. Sen, en viktig sak som jag tyckte var intressant, det var att det finns också en tystnadskultur. Man säger ingenting om det här som pågår, det här som är fel. Därför att man kritiserar inte handen som föder den. Och det där tycker jag även kan vara intressant om man tittar övrigt på kanske sociala medier och YouTube. Och man ser saker som är konstiga, men ingen törs säga någonting. Därför att nästa gång kan det vara du som blir uthängd, utkastad. Ja, ja, jag tycker absolut att det förekommer även här man ser det, även här i Sverige bland våra största influencers. De kommer undan med en hel del, kan jag tycka. Ja, absolut. För det här handlade om svenska influencers. Det var så. Ja, den där serien, den måste jag ju verkligen se. För att jag visste inte ens att den går på tv. Jag tror att den är ganska ny. Ja, låter jätteintressant. Ja, vad var det den hette, sa du? Den handlar ju om svenska influencers. Det är ju de här influencerna som vi känner väl till. Priset vi betalar. Priset vi betalar. Ska absolut kolla in det. Ja, så det var de kloka kommentarerna vi har fått den här gången. Ja, väldigt många fina kommentarer som vi såklart är väldigt, väldigt glada för. För det bygger ju, den här serien som vi gör bygger väldigt mycket på den här kommunikationen. Så att vi kan göra de här avsnitten. Jag tänkte på en annan sak, Monica. Som jag har sett på i alla fall TikTok. Jag tror jag har sett det på något reel också, att det har kommit upp. Det här med hundar. Vilken hund är du? Man får se en människa som öppnar en dörr och sen så har de då klippt in ett antal olika hundraser och som har olika beteenden. Det kan vara allt ifrån en väldigt pigg hund, en väldigt tokig hund, någon som rullar sig, någon som bara ligger kvar och liksom knappt lyfter på ögonbrynet. Så. Och då tänkte jag höra, vet du vilken hund du är? Om du vore en hund, vad vore du för ras? Jag är nog en basset hound. Ja, ja. Du har ju till och med rätt färg på håret. Jag har haft en sån basset hound en gång i tiden. En gång och aldrig mer. Jag tänker mig det. Men hon var en jättehärlig hund. Men jag tror nog att jag är väldigt mycket en basset hound faktiskt. De har du är ju gjort väldigt... de här testen?
De är väldigt så här, de kan bli lite så här dofttokiga. De har ju en fantastisk nos, just basset, blodhundar också då. Så att de kan ju bli lite så här lukttokiga. De ska lukta på precis allting, så det kan vara lite svårt att gå på promenad. Men jag tycker det stämmer lite grann med din personlighet, för du är ju också så här som nosar upp både det ena och det andra. Så att ja, jag skulle Ja, säga du ser. ja. Ja. Och så har de här floppy ears. Ja. Ja. Jag Ja, och tycker så själv basset att jag... hounder, de går ju inte heller att uppfostra. Just det. De De går gör sin lite som egen de väg. vill, de. Ja, de gör Ja. som de vill. Jag Ja. är ju en... Antingen är jag en golden retriever eller så är jag en cocker spaniel. Ja. Inte jättemycket jaktinstinkt, men trogen och pålitlig är jag. Det kan väl vara lite motor i mig, men oftast är det ett sällskap. Ja, Tycker om men mat det också, kan. va? Tycker om mat också? Det är väl sådana hundar. Ja, just det. Ja. Retrievrar, de i synnerhet, de älskar ju mat. Ja. Älskar mat. Vi kanske skulle ta och släppa in de här språkpoliserna ett tag. Just det, du hade ju något otalt med språkpoliserna. Det blir ju intressant att höra om. Det vill jag ju väldigt gärna höra. Nej, jag själv är ju språkpolis. Så är det ju. Det är bara att erkänna. Jag lägger alla kort på bordet. Ja, på en gång. Jag Ja, kan... så Jag kan... det är du som kommer att komma där med batongen. Jag kan inte rå för det. Vare sig jag vill eller inte så ser jag saker och hör saker. Ja, vad har du sett och hört? Låt Ja, höra. nej men alltså det finns såna här lite mer harmlösa saker som att någon säger att åh, jag har, åh, min hjärna är friterad. Och det är Ja. ju typiskt så när man översätter direkt från engelska och inte tänker igenom. Finns det något Ja. svenskt begrepp för det där? Och det blir lite Ja. roligt när man hör det. På engelska så säger man ju fried brain. Och så ja, översätter man det till friterad hjärna. Det blir ju inte riktigt, det blir inte riktigt rätt, nej. Nej, Men inte roligt så blir mycket. det. Ja, det låter jätteroligt. En annan sak, det är ju det här som ibland trendar, va? Mina opopulära åsikter, och det heter ju mina impopulära åsikter. Men Ja. alltså, jag har själv gjort en sån video och då skrev jag mina opopulära åsikter. För att skriver jag impopulära, ja, men då hittar ju inte YouTube min video. Nej. Nej, har någon börjat att skriva fel, då måste man fortsätta att göra det på YouTube, Ja. just för att YouTube är ju en sökmotor. Ja, inte så smart alla gånger kanske. Jag vet inte. Nej. Men alltså, det är en sak tycker jag när man översätter eller man säger lite fel ord och så där. Det kan ju vara okej, okay, men det här med särskrivning. Alltså, särskrivning, alltså, det kan jag verkligen gå igång på. Jag har några exempel här. Jag tycker egentligen att det enda ordet som är okej okay att särskriva, det är vinäger. Ja. Vinäger. Ja. Det tycker jag är helt okej att särskriva. Men det finns ju andra som inte blir riktigt lika bra. Till exempel nu i juletider, skumtomte och skumtomte. Ja. Blir en liten annan vibb där när man pratar om den här skumma tomten. Ja. Likadant när man säger drickyoghurt eller drickyoghurt. Det är två helt olika Ja. saker. Eller bryggkaffe och bryggkaffe. Ja. Eller varför inte ring på klockan så kommer vår kassapersonal. Ring på klockan så kommer vår Kommer vår kassa. kassapersonal. En Passa urkasspersonal istället för vår kassapersonal. Alltså jag vill inte ha en Ja. kasspersonal när jag behöver hjälp. Jag hittade även helgrillad kyckling 50 kronor och halvgrillad kyckling 25. Grillad. Jaha. Den vill man ju inte, den halvgrillade vill man ju inte, för den kommer ju vara rosa inuti, va? Utan man vill ha en helgrillad eller en halvgrillad Ja. kyckling. Halvgrillad tror jag inte jag har hört. Nej. Och sen har vi ju även det här då, vem är jag gift med egentligen? Jo, jag är gift med en mörk,
hårig, sjuk sköterska? Eller är gift med en mörkhårig sjuksköterska? Alltså den ena känner man ju vore helt okej att vara gift med, men den andra låter lite sådär. Lät läskigt. Ja, Ja. jag ser ju sådär vare sig jag vill eller inte, och jag tycker man borde förbjuda särskrivningar. Ja. Åtminstone ge böter för det. Ja. Ja, jag håller med, och jag älskar ju ord, och jag är ju en sån här wordfeud-fantast. Jag är ju verkligen förtjust i ord, men jag gör mig skyldig lite då och då till sånt här själv, så eftersom jag gör mig skyldig till det så brukar jag ursäkta andra hyfsat lätt ändå, sådär, och då jag ser sånt där, för att jag tänker att de kanske var lika trötta i hjärnan som jag var just då jag blev lite dyslektisk för tillfället eller sådär. Så ja, man vet ju inte riktigt bakgrunden till varför Nej. folk har skrivit som de har skrivit. Men Nej. jag är lite sådär också. Jag tycker att unga människor, att de kanske kunde studera språket lite mer Ja. och värna om språket lite mer sådär. Istället för att du som håller på med smink, jag har ett jättebra ord där, Karina. Någonting som man säger väldigt mycket i sminkvärlden, det är att man ska blända. Ja. Precis det ordet Vad tänkte jag är på. det för ord Ja, egentligen? ja. Och det, man kan ju säga att man suddar istället. Jag suddar min ögonskugga, eller jag blandar den. Men nej, man säger blända. Ja, det är ett jättekonstigt ord. Men det är ju också så här att varje år så kommer det ju någonting som heter nyord. Det kanske används så mycket till slut, det här ordet bländar, Ja. att det blir till ett helt nytt ord. Så då tvingas vi att använda det, vare sig vi vill eller inte, för att det ingår liksom i oj, nu styr jag datorn här lite grann. Ingår liksom i vårt dagliga språk. Det blir ett ord för att man använder det så ofta, helt enkelt. Ja, och jag som jobbar mycket med datorer och dataspråk och sånt, där känns det ju bara dumt att översätta något ord till ett konstigt svenskt ord som inte finns. Det är mycket enklare och snabbare när man pratar om det engelska ordet, tycker jag. Så att där använder vi det. Nej, men jag överdriver lite grann också. Jag kan också se mellan fingrarna på olika ord. Jag blir inte arg och upprörd varenda gång. Jag har ju själv märkt på mig själv då att när man läser och skriver mycket engelska, då tappar man lite grann av det där naturliga sättet att se hur ord ska stavas. Så att, det kan hända att jag faktiskt också stavar fel och avstavar eller särskriver. Ja, men vi tackar så mycket för språkpolisen, och vi får hoppas att språkpolisen dyker upp fler gånger. Sånt här är ju väldigt kul ändå, tycker jag, om man håller Ja, det det tycker jag med. lite Om man tar det fräscht. lite grann med en nypa salt. Va? Ja, Ja. precis. Ja. Vi brukar ju fråga varandra hur det har varit sen sist. Hur har du haft det sen förra gången vi hördes, Karina? Det har varit lite upp och ner, ska jag säga, därför att förra gången vi spelade in, då var jag jätteglad. Då hade jag beställt möbler från Ikea och lite lampor, lite taklampor och sånt där. Och det är ju jätteroligt. Sen skulle jag ju börja skruva ihop det där. Och jag har ju ingen, jag har ingen, jag har, jag skruvar ju för hand alltså. Med handkraft. Och det är inte så lätt att få i alla skruvar. Vissa behöver man använda väldigt mycket muskler. Och det är svårt att få i dem. Så att jag kom halvvägs med det där bordet och sen blev det stående där nu i vardagsrummet. Det var ju inget bra. Och sen så skulle jag sätta upp den här taklampan och då hade jag råkat köpt en sån här. Man måste ju ha liksom en kontakt att sätta dit på lampan. Ja, och då var det en jordad jag hade köpt. Och det var ju bara blå och brun från själva lampan.
Då fastnar jag där också. Och då känner jag liksom, fasen, alltså, kan man inte göra någonting själv utan en kar eller utan en borrmaskin eller utan någon som är lång? Men så deppar jag ihop där ett tag och sen tänkte jag, nej, nu ska jag göra det här bara. Och sen så fortsatte jag, är inte riktigt klar än, men nu har jag en plan. Nej, men så lite så där upp och ner måste jag säga, men jag känner mig mest positiv nu i alla fall, för det kommer bli bra. Det kommer bli bra, men det tar längre tid Ja. än jag trodde. Det Låt var dem inte inte bara. vinna över dig. Nej, de ska inte det. Jag kommer fixa det här. Ja. Du då, har du hittat på Jo. någonting intressant? Ja, nej, alltså inte jättemycket egentligen, men då på Lucia, då var vi på julbord. Jag har velat införa det som tradition i vår familj och det har vi också gjort. Men sen kom ju pandemin och då var jag så ledsen över det där. För att ja, i alla fall i mitt liv så kanske det inte händer så där vansinnigt mycket. Så jag såg väldigt mycket fram emot det här att samla familjen på julbord. Men nu fick vi äntligen göra det och det var så mysigt. Var ni iväg och Och åt julbord då, eller? Vi var på ett ställe som heter Brännlands värdshus och de har fantastisk sill. Det är en dansk som är krögare där. Han är lite av en kändiskock, den här dansken. Han heter Hansen och ja, han brukar vinna så här SM och sånt där i så här olika mathantverk och så. Han är väldigt duktig, så det var fantastiskt trevligt. Och på julbordet, då drack vi ju en hel del julmust som jag också har här idag för att vi ska ju mysa här lite grann, julmysa lite grann. Vilken favoritjulmust har du? Jag har ju faktiskt Jag har också julmust. Ja. apotek Arnes. Apotek Arnes eller Apotekarnes, hur säger Ja, man det där nej, egentligen? man säger Ja. apotekarnes, men det kan ju faktiskt stå ibland apotek Arnes, har Ja. jag sett. Ja. Det är intressant det här med julmust. Min favorit det är Nygårda. Det är väl framför allt mellan Apotekarnes och Nygårda som det här racet går. Och det är väl lite så här Zeunerts också om man ska prata så här fin Ja. julmust och sånt där. Men av någon anledning så skulle jag kolla upp en sak angående det här med julmusten och då stötte jag på en artikel som var så intressant. Då fick jag verkligen lära mig saker. Så nu vill jag ju jättegärna dela med mig av det här. Gärna. All julmust som vi dricker, den är det är samma julmust. Så, det spelar ingen roll om du dricker Apotekarnes eller om du dricker Nygårda. Känner du till någonting om julmustens ursprung här i Sverige, Carina? Nej, jag vet inte. Jag tror det har väl inte någonting att göra med svagdricka eller någonting. Så att, nej, det ska jag inte säga. Det enda jag tror det är ju att julmust och påskmust är samma sak. Men annat, nej, vet jag inte. Ja. Det här tyckte, det, att jag fastnade verkligen vid den här artikeln för att jag tyckte det här var så intressant. Jag har aldrig hört talas om det. Det är så här att julmusten, den kommer ifrån nykterhetsrörelsen omkring vid sekelskiftet där vid 1900. Och det var så att den här rörelsen som var stark då och ja, den är väl det fortfarande i en mening. Då var ju det här med att man skulle ju inte dricka alkohol då för att ja, det är okristligt att göra. Och då ville man ta fram en dryck som skulle påminna om julölen. Då var det då så här att en man som heter Roberts, han hade en son som studerade kemi någonstans nere i Europa, kommer inte ihåg var.
Så han gav i uppdrag till sin son att han skulle besöka ett bryggeri och ta fram med sina kemistkunskaper en dryck då som skulle ersätta julölen. Men det han kom hem med, det var mer en läskvariant. Man lanserade den här produkten och den gick till en början inte så himla bra för att man kallade den julöl. Och ja, julmust smakar ju inte som julöl, så att det är väl klart att det inte gick så himla bra. Men sen då någon gång vid 30-talet, då för att få lite fart på försäljningen och ytterligare det här då med ja, att få folk att konsumera mindre alkohol, allt i det kristnas tecken, så döpte man om det till must. Och must, det är ju en sån där, ja, då tänker man ju på något fruktigt och något saftigt sådär. Och då började det gå hem i stugorna. Och allt sedan dess så har man då druckit julmust här i Sverige. Och den här Robert Roberts, han har ju patent på den här essensen. Det är ju som en smakessens som man använder för att tillverka julmust. Och den här smakessensen, det är exakt samma för alla som gör julmust. Det spelar ingen roll vilket märke och ja, om det är påskmust eller julmust eller vad det är, så kommer det från den här essensen Robert Roberts. Och den är lika hemlig som Coca-Cola, den här receptet, så att det är super, super hemligt. Och det som gör då skillnaden, det är att man kanske, vissa tillverkare har lite mindre vatten. De har lite mera syra, de kanske tillsätter någon annan liten smak, någon liten detalj sådär. Men det tyckte jag var väldigt kul att Robert Roberts, han har liksom järngrepp om alla julmuster som finns. Dricker vi bara julmust i Sverige? Ja, det är en svensk, det är uppfunnet här i Sverige. Så det är en riktig svensk. Men om vi dricker det bara i Sverige, det kan inte jag inte svara på. Det sa inte artikeln någonting om heller. Men det skulle jag tro. För det är ju en liten acquired taste, på tal om att det här med prata engelska. Ja, vad kallar man det på svenska? Att det är en liten det är en liten knepig, det är ju en liten knepig smak. Men som vi är vana vid som barnsben, och förmodligen därför vi älskar den också, för att det påminner om barndomen och vi får associerar väldigt trevliga minnen till den här drycken. Och den säljer ju, den är ju helt outstanding i försäljning till jul. Den slår ju Coca-Cola och allting i försäljning, just julmusten då. Det där var jättekul att höra. Det hade jag ingen aning om, vad roligt att höra. Nej, inte jag heller, det var helt ny information för mig. Och ändå så älskar jag att samla på lite sådana här olika historiska berättelser och allt vad det kan vara för någonting. Men just det här har jag totalt missat. Jättekul tycker jag. Ja, och plus att min bror heter Robert och han älskar julmust. Bara en sån sak, vad bra. Ja, nu är det ju fjärde advent och det här sen, så det är ju snart jul. Det här var avsnittet som vi hade för idag. Vi hoppas att du som har kollat har tyckt att det var mysigt att hänga här lite hos oss. Lite mer avslappnad julstämning. Vi tänkte att vi skulle avsluta lite på topp just med tanke på det här med julstämning. Vi vill ju komma i ordentlig julstämning här nu, för nu är det ju så
nära. Så vi har skickat lite julklappar till varandra, du och jag, Karina. Och jag tänker att det blir så spännande att se om vi har vi läst av varandra rätt här, eller? Eller kommer det att bli världens överraskning det här kanske? Förhoppningsvis så blir det en överraskning. Nu ska jag hålla för lite. Jag har mitt här. Och jag har mitt här. Så Inga att jag adressuppgifter här. inte visar någonting. Ja, men ska vi bara göra så att vi bara öppnar och ser? Jag Jag vet river upp inte. mitt. Jag gör det, för jag tänkte just fråga dig, vad är du för typ av presentöppnare? Men då ser jag redan vad du är. Jag skulle gärna vilja att du öppnar ditt. Och så tittar jag på dig när du öppnar det. För jag är en sån som väntar med mina paket tills alla har öppnat sina. För då kan jag även kommentera, jag kan berätta hur jag tänkte när jag köpte det där. Och jag skulle nog vilja göra det med dig också, om det är okej. Ja, absolut. Jag är också väldigt så här, då vi så här delar ut julklappar, och alltid gjort så sedan jag var ett litet barn, att jag väntar tills jag har fått alla julklappar. Jag börjar inte riva på en gång, Nej, utan jag så gör jag väntar med. snällt på att tomten ska få jobba i fred, och så börjar jag öppna efteråt, helt enkelt. Ha, Då nu får ska du vi se gärna här, nu ska börja. jag öppna utan att visa den här paketet. Ha, nu ska vi se här. Mälarchokletteri. Oj, det här lät fancy. Det blir lite Hoppas så det. här unboxing. Ja, just det. Ops, helt osponsrat. Ja, det är alltid osponsrat. Åh, vilket fint brev. Det är svårt att se, vad Jag har fint. ritat lite grann. Ska jag läsa det högt? Ja, får jag. Kära Monica, här kommer en hälsning från mig i form av 16 utvalda praliner från Västerås egen chokladfabrik. Jag har försökt välja lite roliga och udda smaker som jag hoppas att du och Patrik vill testa. Står det testa? Ja, det tror jag det Och ska stå. tillsammans. Jag köpte en av varje så ni skulle få några olika, så många olika som möjligt. Varma kramar med önskningar och en riktigt god jul från Karina. Tack så mycket. Oj, vad spännande. Vilket fint paket också. Då ska vi se hur man ska göra med detta. Ja. Visste du om att vi hade ett Mälarchokletteri i Västerås? Nej, jag hade ingen aning. Förut var vi kända för Västeråsgurkan, men alltså, jag tycker not so much today, utan idag är det mera chokladen. Nu ska vi öppna den här fina, kända chokladen. Ja, här är en liten sån här info. Det är lite svårt att göra det här utan att Hälla välta ut ut dem. allting. Oj, jättefina. Tusen tack. Då ska ju jag vänta in Patrik här då, så att Ja. han får vara med och smaka. Ja. Då testar jag Ja. inga nu. Nej. Tack så jättemycket. Ja, verkligen tack. Jag tyckte det skulle passa er. Det där. Ja. Och Ja. prova lite olika smaker. Ni som håller på med karamelltillverkning kanske kan få lite idéer om lite nya smaker, eller inte. Ja, det är sånt här passar vi på och smaktestar väldigt mycket faktiskt. Ja, vi visar ju inte det allt, men vi smaktestar faktiskt ganska mycket just för att få idéer och sånt där. Ja, av 100, kanske 1000 smaktester så kanske man får en idé. Så att, ja.
Och det är inte säkert alls att den blir bra heller, men ja, det är så man får göra. Ja, kul. Det ska bli väldigt spännande. Ja, vad roligt, vad bra. Nu är det min tur. Ja. Då var det ett fyrkantigt paket då. Oj. Hjälp. Oj, det känns som att det är svårt att greppa här. Oj, så här kanske ska vara. Åh, vad fint. Och hjälp, det är flera saker. Hjälp mig. Åh, titta. Det är flera paket ju. Oj, nej men. Oj. Ett. Och sen tre stycken paket. Oj. Fina Karina, önskar dig en fin och avkopplande jul från Monica. Tack. Då slänger jag mig över den här då. Ja, vad kör? Vad köra? Ett platt paket. Spännande. Oj. Havrechoklad. Ja, Sötad läs på. Sötad med kokossocker. Handmade in Umeå, Sweden. Plantations chocolate. Mjölkfri, nötfri, vegansk, sojafri. Ja, men det här är strålande. Och Och EU. vi har ju också en chokladfabrik här i Umeå. Så att, Har det. men de är mer att de tillverkar choklad. Det är liksom inte pralintillverkning i så stor utsträckning, utan det är mera en En kaka. ja, det är en chokladkaka. Och de tillverkar det. Det finns ju sånt också naturligtvis, praliner och sånt där, men det är mer att de tillverkar choklad och säljer till andra som sedan tillverkar praliner. Och de jobbar också väldigt fint och miljömässigt med just det, för att det här med choklad kan ju vara lite problematiskt, men de är väldigt, väldigt noga med sina led i sin kedja där av importer och sånt där. Ja. Rättvist tillverkat och Ja, det är producerat. det. Och. Ja. Och sen tänkte Kul! jag att jag valde en vegansk för att jag vet att ni gillar det, så att Ja. du kanske kan dela med dig lite grann. Det var Jag det tänker som var tanken. definitivt dela den här med Victoria. Axel får också smaka. Och här är någonting som känns som kaffe eller te. Ska se. Det var havregryn också. Ja. Ja. Just det. Norrskens te. Ja. Svart te med kanel, citron, tropiska frukter, ros och blåklint och solros. Åh, vad fint. Och vi älskar ju Norrsken. Ja. Tehörnan. Och så ett paket till. Oj. Vad roligt det här. Vilka bra julklappar det här var. Det var ju lite roligt också, för det är också någonting som vi har gemensamt, att vi älskar ju norrsken. Ja. Och tänk, vi ser ju det. Ja. Det, Ja, alltså visste den där du? köpte jag för att jag tänker att det är inte alla som har, det kan vara lite svårt att dricka sådana här te, och så gör man det inte för att man har inte den där, det går ju att göra te naturligtvis ändå, men då blir det lite krångligt och så kanske man inte dricker det. Det är lättare om man har en sån där. Alltså Monica, vi skulle dricka sånt lösviktste förra veckan, och jag har ju en jättefin sån här, fast den är som ett hjärta. Helt värdelöst. Alltså det ramlar ur, det pulveriseras. Man får hela Nej. koppen full med te.
Så jag funderade faktiskt på att köpa en tekula, men jag har inte klickat tänden än. Så Ja, det här var bra. jättebra. Ja, men du vet nu Men... vi har, alltså, vi läser ju varandras tankar vid det här Ja, verkligen. Och vi har ju inte sagt någonting om laget. Nej, verkligen området. inte. Ja, det här var det vi hade, det fjärde avsnittet i den här adventsserien. Vi är så glada att du som har tittat har hängt med oss och förgyllt våra dagar här med mycket fina och trevliga kommentarer. Det vill vi jättegärna se mer av, för vi kommer ju att ses. Vi vet inte när, men vi vet att vi kommer att ses. Så då återstår det bara att önska alla en fin fjärde advent och en riktigt, riktigt god jul och ett gott nytt år. Gott nytt år och god jul till dig, Karina, också. Ja, god jul och gott nytt år. Vi ses sen. Ja, det gör vi. Det är dem nu då. Ja. Jag ska försöka sitta stilla också. Nej, det gör ingenting eftersom jag har det här blänkande. Vänta, nu ska jag se den. Så, nu vill jag ha hela skärmen. Jag är ju bara vit. Nej. Jag har ju redan suttit här så länge så jag är redan krampt i benen. Ja, det var därför jag passade på att gå på toaletten, för jag kände att jag klarar inte att dra igång Men snälla någon. det. Oh. Jo, men om du ser så är jag så här lite röd och det här är liksom min sjukdom. Och minsta lilla hårstrå och vet du, alltså jag kan bara tänka på det där jävla Ja. hårstrået. Jag ska köpa sån här antireflex. Ja, jag vill också ha antireflex. De har skrivit lite konstigt här. Oj, nej, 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 nej. Åh, gud vad roligt. Jag började så här gråta. Nej, men gud, jag har ju vänt kameran. Jag vill låtsas bara inte om det. Ja, Jaha, ja, ja. det lät så naturligt så. Oj, oj. Men jag hoppas Men att nu det inte är du hörs så ju här mycket. igen. Och lägg dig nu, Juni. Inte vara här och trampa runt. Jag tycker Patrik är en lite dålig hundvakt här. Nej men gud, nu frös du. Karina, hallå. Nu är den lös igen. Kom Det är bara igen nu, lilla Olga. slutet kvar. Och så måste jag ju, jag var ju så här skrattig också. Jag med. Hade jag på mig glasögonen eller Jag hade jag vet dem inte. av? Det är inte smickrande vinkel för dubbelhakan det här. Det kommer upp sån här, du vet. Så här kurrande, du vet. Jag hoppas det inte Ja. hörs. Robert, Robert. Det här kommer man ju aldrig glömma, känner jag. Hade jag på mig glasögonen eller inte nu när jag pratar om det där? Ingen aning. Jag ska också rapa julmusten bara. Alltså, skulle ha allt det här bortklippt av Ja, någon jag ska se om jag orkar och så gång. kanske jag kan bjussa på lite sådana där grejer till alltså julavsnittet här då.